man känner sig som en kung när man är yngst och kan bestiga toppar och sånt. Man ska säga bara umgås utan några större distraktioner, det är ändå någonting som man kanske inte gör allt för mycket. Finns nog inget bättre än fjällen, skulle jag väl påstå. Det är ju som sagt Sveriges högsta berg. Ja, en väldigt fin natur omkring Kebne. Ja. Sveriges lungor, om man säger så. Kebnekaise är väl som alla andra berg, men lite större bara. Och lite roligare att åka ner, kan jag tänka mig. En väldigt unik miljö inom Sverige. Det känns nästan lite som man är i Alperna, men mindre folk helt enkelt. Kebnekaise kan ju vara väldigt säkert, de har gjort det säkrare också. Men man ska inte ta för givet att, att det är hur lätt som helst, för det är det inte. Det är jättejobbigt. Att vara i naturen, det är väl en stor del av livet. Det är därför vi finns på jorden, för att uppleva naturen. Så anser i alla fall jag. Uppleva fantastiska fjällmiljöer och bara den friheten som kommer med det. Liksom. Den friheten och den unika upplevelsen när man kan vara ensam eller när man inte kan möta en annan människa som inte är med en i gruppen då, i flera dagar. Och bara åka skidor i fantastiska miljöer. Det är lite cringe att säga, men det är väl lite hemma ändå. Jag har alltid gått i fjällen, så det är väl... Det är lite hemmavänligt ändå. Fjällen för mig som kommer från Stockholm från början har ju verkligen varit någonting som har varit väldigt speciellt att bo kring och ha så lättillgängligt. För det är verkligen ett privilegium, skulle jag säga, att ha fjällen så som ett andra hem, kan man säga. Alltså man känner sig fri. Alltså, slipper allt annat skit. Känner sig att man kan röra vart man vill. Ja. Fjällen kan vara ett ställe där man tänker och får ta det lugnt och bara njuta av naturen. Man behöver som inte riktigt bry sig om alla vardagsproblem när man är i fjällen, vilket jag tycker är väldigt härligt. Det var ett tag sedan när vi stack, jag hade varit på ett par skidor, eller på turskidor i alla fall. Och det var liksom då, jag kommer ju minnena tillbaks lite när man åkte för skolan och med farsan och lite. Det kändes bra helt enkelt. Jag gillar att åka skidor, jag tycker det är jävligt roligt. Det har gjort, i alla fall då när jag var yngre, att jag hade någonting att göra. Förut åkte jag väldigt mycket skidor. Men inte något mer, det har blivit mindre. Desto äldre jag har blivit nog latare, men jag kommer igång med det. Nej, men såklart man hjälper varandra. Det är ju hade ju inte funkat annars. Och så att det är nödvändigt för kul att hjälpa varandra lite. Det kommer ju vara jävligt segt om alla sitter och typ i 4 olika hörn och drar åt 4 olika håll och alla bara hatar varandra. Då är det ju inte så jävla kul att vara på fjället. Ja, du kan inte ha någon ensam i fjällen, så kanske någon olycka sker så försvinner personen. Det hittar man aldrig. Samarbete, det är viktigt. På stationen så åt vi väl mat i mestadels. Ja, och lekte lite runt i naturen. Satt vi ju mest och kokade vatten för det mesta. Det vi hittade ju uppfrusen bäck eller något rinnande vattendrag, men vi satt väl där och snackade om vad vi skulle göra, vad vi ska göra och liksom planerna för nästa dag och så vidare. Vi bodde där, vi gjorde väl inte så mycket egentligen. Vi snackade, hade det bra, lagade mat, frös på kvällen. Det gjorde jag i alla fall. I Kebne fjällstation, det var ju inte öppet, så annars kan det ju vara lite mer upplevelse. Till exempel äta på restaurangen och liksom och basta och duscha. Men nu var vi ju bara som campingplats helt enkelt. Det är jobbigt för benen att gå upp för Kebne, men annars är det väl kul. Spänt var väl känslan man hade i sig. Man visste ju inte hur det skulle gå. Ja, morgonen var väldigt tuff. Stiga upp och
ska upp till Kebne för att vi hade låga förhoppningar att det skulle bli bra väder. Men det klarnade sig lite grann. Först var det heltäckande moln, men sen klarnade sig lite grann, så det gav en lite hopp och glädje. Då är vi uppe i... Nej, var är vi? Vad heter berget? Jag vet inte fan. Ja, i alla fall 1600 meter över havet. Och vi dricker Nocco riktigt fint. Inte Kebnekaise. Kebnekaise är där för rimmigt för att gå till, men den där karln, han höll på nästan på stupa på vägen. Han blev nästan påflugen av en fågel. En tjäder var det. Ja. Nästan mitt öga, men det var mina snabba reflexer och stora pex som motade bort. Vi fångade en ren på vägen hit. Vi tar den sen hem och sen gör vi käk av det. Hälsningar till fammo och faffa och vilka ni nu är. Ska ni festa med ren? Lite besviken då när vi inte kunde komma helt fram, men det var i alla fall vackert och kul och liksom fara dit. Skötta på vägen, det är väl roligare än själva målet tycker jag egentligen, särskilt om man har varit här innan. Det var väl inte mitt riktiga mål egentligen, mitt riktiga mål var ju bara att komma ut i naturen och uppleva den världen lite igen och ha det bra liksom. Hej, mitt namn är Lov Magnusson och jag är skaparen och filmaren av denna lilla minidokumentär. Jag hoppas att alla har det bra där hemma och att alla håller sig säkra och håller distansen och håller kontakten. Jag vill mest tacka så mycket för att ni har kollat. En anledning till att jag gjorde den här lilla minidokumentären var just eftersom att det är många som inte får komma ut just nu och uppleva vår natur. Och på mitt sätt så hoppas jag kunna ta ut er i naturen och hjälpa till på mitt sätt. Vill ni hjälpa mig och vill ni stötta mig så får ni hemskt gärna besöka mina sociala medier. Jag lämnar dem på skärmen just nu. Och ni får gärna prenumerera på min YouTube-kanal. Antingen så kollar ni på YouTube just nu eller så får ni gå in. Jag lämnar länken i beskrivningen. Ni får hemskt gärna lämna kommentarer, interagera med mig, fråga mig frågor om hur trippen var. Att vara på Kebnekaise vintertid är mycket mer speciellt i dessa tider när det var helt folktomt på stationen. Och vi är ju dessutom ungdomar. Många säger att ungdomar inte kommer ut i naturen, men vi har bevisat till fel. Men ni får hemskt gärna lämna en kommentar. Det är ni som jag interagerar med som gör arbetet värt när man filmar och när man är ute. Och om inte annat så på återseende ses vi i en annan video. Och återigen, tack så mycket för att ni har kollat.